Mallorca till Palma. Snyftade Mona och la sin telefon på disken. Det finns platser kvar imorgon, men jag kunde inte betala. Det blir något fel hela tiden. Nej, men det är lätt att göra fel på såna där små skärmar. Speciellt om man är lite stressad, sa Jasmin och log. På Söders höjder är radiofabriken den här veckan. Ljudboksbranschen, den växer så det knakar och slår nya rekord hela tiden. Alla lyssnar på ljudböcker. Och en av dem som läser in de allra flesta, den mest anlitade, hon står här faktiskt, Katarina Evelöv. Ja men tjena, hej, hej. Veckans han bara gäst. Ljuger. Här är ni inne i ditt lilla kryp in här i studion. Här sitter jag och har det jättebra med min lilla... Den här som jag läser ifrån så jag inte ska låta något prassel och så. Precis, inga papper här inte. Nej, det går inte. Moderna saker. Moderna. Ja. Vi har spelat in radiofabriken nu, en timme om dig. Hur var det? Ja, det var underbart. Det här måste vi göra varje dag, tror jag. Men det var jättekul. Och så pratar vi om det här med ljudböcker från alla aspekter. Och det var också roligt att du var tvungen att formulera sig. Vad är det här? Vad har man för inställning? Vad är det för annorlunda mot ens vanliga teaterarbete och sådär? Det var jättekul. Vad roligt. Ja. Och vi pratar om allt som har med ljudboksinläsning och göra. Hur produktionen går till och vad det är Katarina tackar ja och nej till. Och vad hon har för favoriter. Precis. I Radiofabriken som kommer på lördag. Lyssna.